Jag valde landet Thailand för att min farbror brukar vara där varje vinter och han säger att det är så fint där. Och nu ska vi se om det är det. Thailand nu hette Siam från 1350 till 1939. Sen så byttes namnet till Thailand som det heter idag. Thailand har varit ett självständigt land från 12 000. Jordbävningen i den indiska oceanen 2004 drabbade Thailands västkust hårt. Tusentals kvarter blev översvämmade och det var flera tusentals som drunknade och dog. De flesta fick sår och blev infekterade av havets vatten. Den jordbävningen var i havet då, så det kom jättestora vågor som kallades tsunami mot land. Flera räddningsteam över hela världen kom och hjälpte dem. Tusentals drabbade och många barn blev borta från sina familjer. Det var en stor katastrof för Thailands västkust. Deras klimat är väldigt varmt när vi har vinter. Och när vi har sommar har Thailand en regnperiod. Många från Sverige åker till Thailand på vintern och firar jul där när det är som varmast. Att leva i Thailand är billigt men att åka dit är dyrt. Thailands huvudstad är Bangkok och Thailands största. Deras språk är thai och de firar sin nationaldag den 5 december. Det är också då kungen fyller år. Deras statistik är monarki och invånarantalet är 61,2 miljoner invånare. Som 6 gånger mer än Sverige har. Thailand ligger i Asien och Thailand grannländer är Kambodja, Vietnam, Laos, Myanmar och Malaysia. Knark och narkotika är väldigt stort i Thailand. De exporterar kläder, elektriska maskiner och fisk och skaldjur. Det moderna kungadömet Thailand bildades utifrån Ayutthaya som i sin tur bildade från cirka 1350. Thailand är tropisk med många naturtillgångar. I norra består Thailand av berg och bördiga slätland.